Hey, W! Hey! Thor! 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 Thor, it's American! Ah! Sup, yo! Jag var på läsa om min passion, jag ska på arbetsintervju nu. Vuxenpeng, ka-ching! Ska du ta en kostym på dig? Va? Kostym? Nej, jag känner, det är min tjejs pappa. Så jag måste hålla avslappnat, det här räcker. Soft, vet kostym, fett överskattat. Mm. Du, jag ser att du övning kör, hur går det? Ja, det går sämst. Men holla at me. Kör med Thor. På riktigt? Ja, jag är grym på det där. Around the hood. Okej, okay, later dude, later.